Och så fick vi någon ny kappa också. Inte för att jag bryr mig någonting om det. Så vi har ett uppdrag i närheten här, va? Här har vi den. Är det för någonting? Triple theft. Aha, så nu ska vi göra någon jävla megastöld här, verkar det som. Ska vi få vårt föremål äntligen? Är det där vi äntligen ska få? Som alla har tjatat om och aldrig hittat. Eller har hittat och sen tappat bort. Väldigt invecklat. Men, det är lugnt. Fick skill point också. Fick vi inte det? Ska vi se, måste kolla upp här vad vi har för godsaker. Vi har bara en. Vilket gör någonting med en. Det minsta vi behöver just nu är typ 4 eller 6. Så vi får uppgradera sen helt enkelt om det blir något mer. Om vi får några mer skill points. Kära skill points. Gubben är ju ganska bra nu ändå, Jacob. Eve är dock typ level 5. Så jag hoppas inte vi måste köra med henne. Oh, det är illa. Vi kommer bli slaktade på en gång då. Men vi klarar oss ändå, tror jag faktiskt. Tror vi kommer klara oss ganska bra. Men det känns som att Eve är ändå bättre så här i övrigt på något sätt. På slåss, om man säger så. Okej. Okay. Ha det bra, antar jag. Vagnen är redan nu. Kom igen, bitches. Dags för det där. Nu är vägen. Sådär. Åh, jag tror vi ska snacka med damen nu. Hon som hade den där hunden i väskan. Det är henne vi ska snacka med, tror jag. Hon är ju rolig. Jag gillar hennes hunden då. Grymt. Väskhunden är tillbaka. Anta att jag tror det var hon som bodde där, om inte minns fel. Nice. Ännu en karaktär som man knappt håller reda på. Det är bra. Nej, det var inte alls det. What the fuck? Jake. He is beautiful, isn't he? Nej, det är en korp, bara så du vet. En fågel. I planned a perfect second outing for us. Have you? There's borrowing to be done. Three of Starek's henchmen are about. Äntligen, det är på tiden. Verkligen, om man säger så. Coming along this time. There is no sense in giving you all the glory. Off to my carriage we go. Okej, okay, antar vi snabba på. Ska vi ta med korpen eller? Med tanke på att den är ganska rolig. Det är typ bara, jag vill följa med. Du hackar på buren. Ja, det är grymt. Så jag antar att vi ska sno en hel del sabba för alla hans hantlangare. Men jag vill mörda mustaschnubben någon gång. Fuck. Jesus Christ. The National Gallery. Okej. Okay. Så det är jag som ska vara chaufför igen. Jag antar att han har druckit för mycket vin som vanligt. Det är lugnt. These cowardly fools under Starek built their own prisons. It's a dreadful waste. Yep, they can escape up. They could be building gangs instead. No, no. Why build when you can ebb and flow like the sea? Jag gillar den här snubben, var det skön. Jag ser alltid tänkt i stora planer bara, för vem bryr sig? Slutändan är allting mitt. Okej, vi är framme nu. Taxin har stannat. Okej, find clues to Hetty's whereabouts. Okej, så vi ska hitta lite ledtrådar. Min favoritgrej. Vi ska leka detektiv Jacob igen. Jacob, detektiven är på G. Okej, så vi kan snacka med den lilla ungen här. Hur är läget? De spelar ju fotboll och grejer, eller vad gör de? Handboll? Nej, fotboll. Kom igen, dutta lite då, kom igen. Ja. Låt oss snacka med ungen. I'm looking for Miss Hattie Cadwallader. I'd seen her. I knows what she's been up to though. And what's that? Friggin' art, sir. Okej, så du bara vet att hon snor konst. Intressant. Tror inte att jag skvallar till polisen i alla fall. Do not kill any. Aha, så jag ska inte döda några heller. Det kan bli svårt, jag menar, vi kör med Jacob. Måste hitta mer ledtrådar dock. Fuck, det är poliser överallt här. Ja, jag antar vi ska ge ett försök och inte mörda någon. Bara gå här lugnt och stilla. Vi har inte skapat några problem alls. Se vad den här ungen vet om. Nu, kom igen. Hey, Smalley. Lillen. Know anything about what happened here? Sorry, pinched it, sir. Miss Cadwallader? Shards down the sewers. Okej, vad fan gör hon i kloakerna? Vem går ner där? Ja, ja. Of course it's serious. Kidnap. Aha, så vi... Åh, nej. Du såg inget. Fuck. Jag tror vi måste få mörda folk i alla fall. Jag menar, vem bryr sig om de reglerna? Okej. Okay. Gick inte så jättesmooth, men vi klarar det. Låt mig loota honom också.
Kom igen. Så vi måste kidnappa. Ja, det är fantastiskt. Ännu mer kidnappning, det är det jag gillar mest av allt. Shit, vad vi kidnappar folk. Det är höger och vänster hela tiden. Hur är läget? Bitch. Du är död. Ja, våldtäktbomb. Ah, ja, så jag antar vi ska ner i klakerna någonstans. Åh, oh, tjena, var kommer du ifrån? Har du någon fikabröd eller något? Fuck you. Åh oh, nej, det är tre. Okej, okay, dags att fly. Ny plan, plan B. Åh, oh, oh, oh. Oh, nice, jag tror vi kom undan. Ja, oh, det kunde gått bättre där. Men ibland måste man fly också. Ja, men vi skulle bli slaktade av alla dem annars. Det är jag rätt säker på i alla fall. Så vi måste ner i klakerna på något sätt. Kloakerna. Fuck, det är för många här nere. Kan vi hoppa ner på den insulten? Nej, det kan vi inte göra. Fuck. Kanske om vi tar den här lilla vägen. Men det ser inte så ljust ut. Det är en jäkla bit dit också. Jag antar att vi får försöka ställa för det här så gott det går. Jaha, de är under oss. Shit, jag hade ingen koll på det. Ja, det är lugnt. Jag hoppas springa förbi här bara. What the fuck är klakgrejerna? Kom igen, bitch. Dö! Jag kan ta er. Inga problem. Ni har inte chans mot mig. Shit, de är tre igen. De är två nu dock, men... Kom igen, dö! Och nu är det din tur med din lilla batong. Kom hit. Har du några sista ord? Förmodligen inte. För jag slog ut dina tänder. Jadå. Okej, det finns inget att se här. Ha det bra. Det bara kommer fram så bara, åh, vi måste kolla på liken. Ner i kloaken. Ah, vänta, det fanns här. Ah, okej, det är hit ner vi ska. Why the bloody sewers? Grymt. Fantastiskt. Säkert råttor överallt också. Fan. Okej. Finns det någon vakter där då? Ja, det är klart det är. Åh, vi kan kasta knivar den här nissen. Tror inte vi behöver det dock. Jag tror vi gör så här. Whip! Sådär! Kan vara lite halt i klaken ibland, va? Den här är på väg. Åh, nej. Tror vi kan ta annan gå förbi. Vi får bara vänta ut den lite grann. Åh, nej. Hoppas inte han ser dock. Det är lugnt. Handkastknivar vi. Eller det behöver vi inte heller, ja. Vi kan också göra så att han halkar, så att säga. Woo! Ja, nice. Dags för kidnappning. Eagle Vision. Ja, det... Ja, hon är ensam nu. Vem är det där dock? Ja, det var ingen. Oh, kidnappning! Sådär, du ska följa med mig. Min lilla dam. Nej, det, är inte, det handlar inte om det. Kom igen, jag ska kidnappa dig. Förmodligen mörda dig kanske också om du pratar för mycket. Maxwell Roth sent his regards. Lilla roten. Oh, what the fuck. Okej, vänta, jag kommer snart att hämta dig igen. Jag tror att hon inte flyr i alla fall. Men hon har ju chansen att fly. Men hon bara, nej. Jag orkar inte. Vi har alltid klaken så jag vill springa här. Lolo. Kom igen, dö, tack. Vänta på din tur, Nisse Hult. Shit, det är alltid vakter överallt. Kom igen. Så där. Du är körd. Så, följ med mig nu, kom igen. Men bitch. Jag tror vi ska hit bort, eller? Du minns fel. Jag har gått vilse där fucking nice. Klaken. Hittade ut. Åh. Oh. Fucking klaken. Hur kan det vara här nere? Du går ju bara vilse på en gång, tant. Tror att jag hittade dig. Du hade förmodligen inte hittat ut annars. Jag menar, det är bara en fördel. Ja, jag låter oss leverera. Deliver. Det är så här, typ så här, leverera som ett paket eller någonting. Ja, den där vakten får inte se oss. Tur att vi mördar dem här nästan. De hade bara varit i vägen. Den är nice. Den var enkel leverans, såhär direkt DOL fast på 1800-talet. Sådär, paketet är här nu. Sådär, kom igen, in där. In där, kom igen. Ah, oh, shit, jag tror vi kvävde den. Kan vi göra det? Ja, men kom igen, jag vill lyfta upp henne. Så. Men i alla fall tyst på resan, så det är bra. Men hide body. Åh. Oh.
Ibland förstår man inte på varför inte spel gör som man vill. Kolla där! Skämt... Kom igen, gubbe! Jag vill lägga in liket tillbaka. Alla ser nu. Kom igen, du har inte sett någonting. Sådär, äntligen. Lite problematiskt, men det gick. Sådär, låt oss rida mot solnedgången. Why the Alhambra? Every good criminal needs a place to investigate. Oh shit, vi typ sabbade varenda liten lampa också. Oh shit, rakt in i den där, ja. Det går inte att häva sönder de där stolparna heller. Okej, gubbe, du babblar alldeles för mycket. Jag tror det är vinet du alltid dricker. Jag tror det är det som är en stor grej. Så där vi framme nu. Shit, vi sladdade in. Ja, vi ska kidnappa dem till nu. Vad ro... Okej. Plan B, antar jag. Du kan gärna hjälpa till för de här vakterna istället för att bara sitta och snacka, men det är lugnt, jag tar dem själv. Inga problem. Fuck you, din bitch. Kom igen. Ni kan inte vinna med mig. Ja! Spamma knapparna igen. Nu ska han dö. Kom igen, snälla dö. Tack så mycket. Grymt. Men, what the fuck? Dö! Sådär. Nu är det din tur också, Nisse Hult. Måste kidnappa en snubbe. Shit, det är han. Det är han. Vänta, jag ska kidnappa dig. Sådär, vänta, jag ska kidnappa dig också. Sådär. Nu kan vi jaga Nisse Hulten. Ah, kom hit! Stanna! Åh nej, skämtar du med mig? Åh shit, det är för många vakter. Det är för många vakter. Fly! Spring! Åh, vi har ingen liv heller. Fuck! Ingen har sett oss. Fantastiskt, där borta är han. Den jäken. Åh, kolla vakterna, för många alltså. Jag tror vi kan ta de här nissarna. Utan problem. Du såg inget. Ja, vissla på, bitch. Kom igen. Du kommer dö. Sådär. Tack för medicinen också. Jag behöver den. Sådär, de märkte inte ens något. Låt mig loota. Oh, mer smoke bombs och grejer. Så jag tror vi kan kidnappa den alldeles strax här. Kom igen. Oh, shit. Det kunde ha gått bättre. Fuck, nu kommer han fly också. Kom hit, din bitch! Ja, vi måste typ kväva honom eller något. Sådär, bitch. Sådär, jag hämtar dig sen. Åh! Kom igen, bitch, ni ska alla dö! Ni har inte en chans, smoke bombs! Haha! Vad ska ni nu göra? Ni ser inget, ni är blinda. Sen går jag över till honom, tack. Kom igen, ni är blinda igen! Åh, oh, smoke bomb! Ja, oh, det funkade. Nice. Det gjorde först inget. Det är jävla skönt. Ah, bara ta ut alla de här 555 vakterna. Det är lugnt. Vi gillar att slåss. Det spelar ingen roll. Nu är det din tur. Combo time. Fuck you. Åh oh, nej, det kommer en vagn till. Det här var inte bra. Åh oh, nej. Hur många vakter finns det? Sådär. Shit, vi behöver chockbombs eller något. Fuck yeah, shock bombs. De är faktiskt väldigt användbara. Det är synd att vi inte använder så mycket. Men, men. Den dodgar vi, och den dodgar vi. Dodgar allt. Bitch. Kom igen, mer shock bombs. Fuck you. Åh, oh, vilken avrättning det var. Det var nästan för brutalt, även för Jacob. Kom igen, nu är det fucking din tur att dö. Äntligen. Åh, shit. Kom igen. Nej, det kommer ännu fler vakter. Det här är inte... Ah, det är för många. Okej, göm dig, göm dig. Det är lugnt. Vi kan stealth-killa de här. Eller? Fuck yeah, stealth.
alla fall en. Åh, nu är det kört. Yes. Åh, för fan, det ligger lik överallt här. Det är helt, det här är helt galet. Det är på en helt ny nivå. Okej, ge mig looten också. Tack så mycket. All loot till mig, bara till mig. Ingenting annat. Ingen ska få loot förutom jag. Det är bara jag som förtjänar looten. Men kolla alla jag slaktar här. Det krävdes fokus, det krävdes energi, det krävdes vassa knivar. Och nu börjar vi runt på den här nissen. Så vi ska ända dit bort, fantastiskt. Och det är mer vakter där framme. Fasiken, vad bra. Vi kan då smyga förbi. Det finns ingenting att se. Eller? Kanske om vi går allra längst bort här. Åh, jag hoppas det här kommer gå. Se mig inte, snälla. Åh nej. Åh nej, vi går på mitten av vägen. Mitt... Fuck! Chockbombs! Fuck yeah! Kom igen, chockbombs, du svek mig! Mer chockbombs, kom igen! Åh, han är ju körd nu! Några sista ord, flintskalle? Du har några sista ord? Nej. Han bara skakar på huvudet, bara jag har inga. Hade förberett ett tal, men jag glömde bort det. Oh yeah! Sådär, nu ska vi bara loota dem. Slog vi sönder en stolpe också? Shit, Jacob, vad du käkar för någonting? Jesus Christ. Okej, nu tror jag alla vakter i faktiskt utslagna här, så... tror vi kommer klara det här, utan problem nu. Utan problematik, förhoppningsvis. Jag ser ingen mer vakt. Ja, nice. De där, oh fuck, de ser inget. De, ni ser inget. Ja, vi hinner, det är lugnt. Sådär, vi har honom här. Han är ganska utslagen, men jag tror han lever. Sådär. Låt oss dra vidare. Okej, vi blåser bara förbi de här nissarna. Fuck it. Okej. But always so polite. Hans röst, alltså. Riktigt grym. Who am I looking for? Chester Swinburne. A copper by name. Ah, så det är dubbelsnubbe. Han jobbar som polis och kallare. Det är den värsta typen. Han är typ på båda sidor, kan man säga. Vilken idiot. Han måste vi mörda. Han kommer inte komma undan, inte från Jacob. Det förtjänar rättvisa, men han kan inte vara polis. Och fucking tjallare. Kom igen, ur vägen. Bitch, vi har inte tid med det här. Kom igen. Åh, jäklar. Hon flög. Okej, så jag antar att jag måste mörda de här fucking poliserna. Kom igen, era bitchar. Jag har inte chans. Hon förstör mitt uppdrag. Din tur. Hur många, alltså det finns för mycket poliser och vakter och annat skit. Överallt. Sådär. Jaha. Så brutal. Jäkla Jacob. Lotar dem också. Poliserna brukar alltid ha ganska bra grejer. Så har de bara pengar såklart för jag sa något. Ah, ja. Det är lugnt. Sådär. Nu är vi här. Så nu ska vi kidnappa Chester Swinburne. Så han kanske har typ svininfluensan eller någonting, jag vet inte. Det kommer intressant. Jag tror den här vägen kan bli ganska bra om vi tar. Hallå damen, läget? En katt också. Är det en... Ja, okej, jag ska dra. Hon tyckte inte om speciellt mycket att jag var här, va? Ja, det är lugnt. Bara en liten genväg genom fönster. Det är väl helt okej. Så Chester Swinburne. Fan är han? Här är han. Åh, det kommer bli enkelt att knipa den här nissen. Jag har ingen aning vad som kommer hända. Så fort vi kommer in genom fönstret. Sån där. Ooh. Hallå Chester. Hej då Chester. Jag skulle vilja slänga ut genom fönstret för att göra det här enklare, men... Nej, kom igen nu Chester. Vi ska bara snacka lite. Du är polis och fucking kallare, hur känns det? Oh fuck, polis. Ta det lugnt.
Så där, Chester, vänta. Chester! Ah, ditt as. Kom hit, Chester. Oh shit, vi tog ner honom. Där är han. Chester, du kan inte springa för all evighet. Var ska du någonstans, Chester? Kom igen. Sådär, man mördar honom. Shit, hans vänner kommer hit. Åh, nej. Jag tror vi knuffar ner Chester dock. Nej, han är... Åh, han flyr fortfarande. Fuck! Jag har inte team mer, okej? Okay? Jag jagar er poliskonstapel där. Åh, fuck. Till och med polisen hatar oss nu. Det är ditt fel, Chester. Det är ditt fel. Sådär, bitch. Följ med nu. Vi har inte team med det här. Okej, okay, vi knockar den här snubben. Sådär. Och nu måste vi ta hand om alla poliser igen. Oh yeah, kom hit. Vi droppar smokebomb på dem. Fuck yeah. Vad skulle ni göra? Ni är helt blinda. Dö, tack. Dö, lilla Nissehult. Där, din tur också. Oh yeah. Vad ska du göra för någonting? Ja. Så där, dodgar den. Han är seg med sin batong, han är för seg. Du måste träna lite på det, okej? Okay? Du kommer för sig dö så du kan inte träna, men... Åh, vi har 45 i kombo! Och nästan 50. Grymt det hade varit. Jag vet inte vad vårt rekord är, jag tror aldrig vi har kommit upp i 50. Det kanske vi har. Vi kan tänka så jättemycket på kombon, men... Fortfarande lite coolt då och då, tänker jag bara. Ah, ja, nu tar vi med Chester, kom hit. Nu jäkla ska du få svara för dina brott. Så, vi måste springa runt allting. Jag tror det kommer gå bra. Se ingenting att se, bara runt på en snubbe här. Ta det lugnt, helt normalt. Inga problem, ass. Det är ingen som bryr sig ens, jag bär runt på en poliskonstapel. Man tycker ändå att folk borde reagera lite mer. Men jag tar att de är upptagna med sitt, jag menar de ska fika, de ska ut och läsa tidningen. De ska ut och i regnet. Såklart så regnar det, typiskt London. Hela tiden. Aja. Aja, lilla Chester. Det kommer sluta väldigt illa för båda de här snubbarna vi har kidnappat just nu. Har jag lite känsla av. Men den här mustaschnissan är inte den trevligaste heller. Han är typ pirat fast utan skeppet kan man säga. Det är lite så den känslan jag får för honom. Så det är ju aldrig direkt bra, men sådär, så gott. Då drar vi vidare. Doing fine, girl. Oh shit. Nice. Jag är på G. Oh shit, lamporna. Alltid lamporna vi kör sönder. Hela tiden mosar vi sönder de stackars lamporna. Undrar många lampor de måste sätta upp bara på grund av oss. Vi har sabbat den här stan mer än hjälpt egentligen. Eller vi har hjälpt den med, men inte med inredningen om man säger så, eller utredningen. Ja, tack så mycket. Jag antar att du gjorde väldigt mycket med tanke på att du satt din vagn. Vi har kidnappat en del snubbar alltså. Oh. Ah, ja. Nu får de åka iväg mot paradiset eller typ tortyrkammaren. Vi klarar inga sidogrejer tyvärr, det är lite tråkigt men försökt i alla fall. Ganska okej, okay, men ja, 2 stjärnor, det var inte världens bästa uppdrag direkt. Men vi klarar det, det är huvudsaken. Så, vi kan köpa grejer den här snubben, det borde vi ha. Refill all, vi måste ha fullt på allt. Vi har köpt ganska dåligt, men jag börjar tänka mer på det nu. Varsågod, nu fick mina pengar. Så, vi har nästa uppdrag som är här borta, vad är det för något? Fun and Games, mm. Nu jäklar. Fun and Games, så jag antar att vi ska mörda folk då. Och skill points. Skill points. Ja, vi har bara 2 igen. Ah. Vi behöver 4, som sagt, minst 4 för att kunna uppgradera något. Vad håller ni på med, gängsnubbar? Jag har inte tid mer. The fuck, ni är alltid i vägen. Och vad fan har hänt med den här vagnen? Vad har de gjort med den här stackars vagnen? Den är helt förstörd. Sabotera hela vagnen. Helt galet. Ah, ja, sen tror vi drar för lite fun and games. Let's go. Grymt, vilket är typ mördareleken 2.0. Jag ska kasta lite kastkniv på en tavla eller någonting, jag vet inte. Fun and games på 1800-talet. Och det regnar fortfarande, men jag tror solen börjar komma fram så det är trevligt.
Det är lugnet före stormen. Oh shit. Vi förstör henne mer för stan. Aja, kom igen. Piska hästen, Jacob. Piska den. Nice. Destruction. Man får till och med typ så här challenge för att förstöra grejer. Det är ganska coolt. Oh shit. Sorry för er vagn. Var inte meningen. Aha. Jag antar att jag inte kanske har uppdraget nu för att vi retar upp dem. Yep. Ja. Jag får väl ha lite tid för att döda er också. Det är också lite fun in games, va? Kom igen. Din bitch. Vänta på din tur, din stor... Ah, okej. Varför är ni alltid 50 pers? Är inte så rättvist. Det är för många. Din tur att dö. Oh yeah. Fick lite mer loot i alla fall, så det är bra. Nej. Hur många? Okej, vi flyr från de här. Det är för många vakter hela tiden. Vi gömmer oss här, de kommer aldrig hitta oss. Det är lugnt, vi har vakter lite här. Så fort liksom, man slår ihjäl två stycken, det kommer en till och så kommer det två vagnsnubbar. Jesus Christ. Är det lugnt nu? Ingen mer som är slåss? Nu reagerar folk på likerna. Inte när jag bar en poliskonstapel, men... Ja, oh, det är riktigt illa alltså. Så fun and games på sequence 8. Oh, det här ser illa ut. Det brinner och allting på bilden. Låt oss se vad som händer. Jag är redo ändå. Vad som helst kan hända. Någonting säger att vi kommer tända på någonting och det kommer bli riktigt illa. Var inte du på båten för typ 2 sekunder sedan? Kom igen. Ah, så vi ska följa efter honom. Okej. Okay. Och vi ska vara chaufför igen. Varför inte? Where are we going? One of Starrick's workshops. Ah, okej. Okay. Nu jäklar. Which Starrick's workshop, så det är det vi ska göra. Hans lilla verkstad. Men det var som försiggår där egentligen, va? Så där, vi är framme. Åh, han ska vara med och hjälpa till nu. På tiden. Jag antar att han skippar vinflaskan den här gången. Hur ser det här ut då? Okej, vi ska följa efter honom, så jag tror vi tar stegvägen, fast vi tar zipline. Åh, vi är snabbare än honom. Han är ganska snabb nu, måste jag säga. Så vart är vi på väg? Ska vi ta någon sån här takväg? Jag antar att vi får ju måste följa efter den så. What a funk in you. You must see the potential. Okej, du har din potential hela tiden. Han ser alltid stora bilden av allt. Han har pengar, vapen. Mord. Okej. Rig the workshop with dynamite. Åh, vi kommer spränga skit. Det var därför det brann på bilden alltså. De kommer brinna. Så frågan är om vi kan försöka hoppa ner någon så här lövhög eller något liknande. Men jag tror vi provar att ziplina dit bort till att börja med. Det här kan gå antingen skitbra eller också kan det gå till skogen. Det får vi verkligen se. Åh nej. Nej, de ser. Kan vi ta ner den här snubben? Det kan vi. Som smort, alla har märkt oss. Oh fuck no. Kom igen bitch. Åh, de är asdåliga. Åh, den missen. Jäklar vad vi köttar de här episoderna, måste jag säga. Det är bara slåss hela tiden. Ah, ja, det spelar ingen roll. Ah, men vänta på er tur. Okej, smoke bomb, nu droppar vi den. Drop the smoke. Fuck yeah. Tror att vi köpte massa liv. Det är på tiden att vi äntligen börjar gjort det. Lite större chans att klara dem. Sådär. In i staketet. Varför kramar du staketet för? Oh yeah. Jäklar din bitch. In i väggen. Ja. Yeah. Ah, så kommer du också. Tack så mycket. Han är level 7. Det spelar ingen roll. Vår combo mosar honom. Sådär, så kan vi stanna och loota dem, varför inte? Om vi har tid så lootar vi alla, men man får ju bra grejer. Throwing knives full. Rymt. Skulle behöva smoke bombs, oh. Varför är det så fick... Åh, oh, nej.
Ja, ja. Vi kan slänga lik. Kom igen. In i väggen. Ah, ni kom inte så långt. Så vi måste ta upp de här små tunnorna. Det är dynamit, eller de här, ja. Nej, inte ignite. Carry. Oh, det var nära. Alltså, vi ska droppa en här. Tur att han inte har sett något. Ja, ah, varför sa jag något? En. Åh, nej. Nej, det är ingen här. Vad snackar du om? Fuck you, bitch. Dö, tack. Oh, okej, okay, det var bara en. Someone's here. Jag menar, jag kommer ihåg typ i, jag vet inte om det var i Unity eller om det var Assassin's Creed 4, då var folk ganska så här blinda hela tiden. Men på det här spelet ser de som sagt för bra. Ja, vi måste droppa en här borta. Det kan vi nog göra utan problematik. Sådär. Haha. Två ställen färdiga. Ska vi ta härifrån med? Gömmer oss, vi gömmer oss. Han kommer inte komma hit väl. Om man går ända runt hit, då är han verkligen såhär, jag måste tänka på mitt jobb, jag måste vara en bra vakt. Måste göra det bästa jag kan. Ah, ja. Vi tar den här lilla godsaken, pick up. Du såg inget. Ja, oh, ditt as. Vänta, jag ska bara ställa ner i lådan. Sådär, nu kan du dö. Nu kan du dö, din lilla. Ja, oh, så kommer de. Smoke. Åh, oh, fucking löv i vägen. Sådär. Jag älskar mina pålitliga smokebombs, alltså. Jag blockar en ny. Åh, oh, brutalt. Smokebomb, kom igen. Ja, oh, smokebomb är verkligen bland det bästa. Då kan man ta sin tid och bara mosa en i tag. Åh, oh, 40 kombo. Måste komma upp i mer. 50. Ah, vi kommer aldrig upp i 50. Ah, ja. Nu har vi inte tid att loota dem där. Vi måste placera bomberna, eller dynamiten. Vi har ju slaktat typ alla vakter också. Det här är sista dynamitplatsen. Grymt. And done. Oh, grymt. Speak to Roth. Roten. Jag klarar roten. Jag kommer upp. Vänta på mig. Jag är på väg upp rot. Nice. Så där, låt oss se vad han säger nu då. All rigged up. Perfect. Let's put our plan into action. Stand back. Oh shit, det här kommer bli en riktig explosion alltså. Ready. Wait. Okay. There are children in there. Jacob, my dear. Starek uses children. Men ska vi inte mörda ungarna för det? We must put an end to his. Nej, but not like this. Ni galning, vi kan inte mörda ungarna. I can do whatever I damn well please. Nej, han är så, han, vi mördar ungarna också. Kom igen, inte ungarna. Jag tyckte om det innan. Nej. Fuck it, oh, vi måste stoppa dem. Kom igen, Jacob. Oh, what the fuck, Jacob. What the hell are you doing? We're not playing games anymore. Nej, just det, din rot, kolrot. Mörda ungarna, kom igen. Ja, nu ska vi fan mörda dem. Måste rädda ungarna. Oh fuck! Det är lugnt, vi lever. Vi lever. Okej, okay, ungarna, ungarna. Oh fuck, entry point. Var är ni ungar? Vi ser. Kom igen, jag kommer släppa er fria, kom igen. Här har vi, här har vi. Open. Nice, kom igen, fly medan jag kan. Spring ut. Skynda på ungar. Oh shit, de har däckat. Rescue. Oh, vi har 2 minuter på oss, kommer vi hinna där? Vi är 2,5 egentligen, men sådär. Åh, oh, shit, det går för sekt. Deliver. Sådär. Åh, oh, shit, fucking vakter. Jag försöker rädda ungarna, idiot. Åh, oh, snälla dö. Vi har inte tid med den här skiten. Dö. Jag måste rädda barnen. Ja. Sådär, håll ut, jag kommer. Håll ut. Sådär, tänk, dröm något roligt. Dröm om dinosaurier. Ni vet inte ens vad dinosaurier är på den här tiden. Fuck, dröm om fotbollar. Fuck, okej. Okay. Sådär, ta det lugnt. Ta det lugnt. Vi lägger dem 1 meter utanför. Det spelar ingen roll. Okej, det är en kvar, det är en kvar. Vi har gått om tid. Oh shit, vi brinner. Fuck. Ja, oh, det kommer kännas imorgon. Det kommer kännas imorgon. Åh. Oh.
Shit, jag bränner bort rövhåret. Så. Spring! Medan du kan. Ja, oh, vi klarar det. Vi klarar det, shit. Och du är? A gift, sir. Nej, vad ska du göra nu, bitch? Vad är det där för något? You should be warned, Mr. Fry, that when Roth is angry, du, han försökte döda ungarna. Fuck you, din roliga hatt. Hälsa kolroten att jag inte bryr mig, okej? Okay? Hälsa honom där. Bitch, kom igen. My dearest Jacob. Alas, it seems our adventures... För att jag rädda ungarna. Skämtar du med mig? Oh shit. Han är störd. Okej, en till snubbe vi ska döda på vår lista. Många mustaschnubbar nu. Vi måste skriva typ mustasch nummer 1, mustasch nummer 2. Maxwell. Post scriptum. I'm putting on a show this evening. All of London will be. Okej, så jag antar att jag också kommer att mörda dig. Please find your invitation. Ja, han mördar sin egen korp också. Vilken ond snubbe det här är. Vi klarar alla, rädda alla barn under 2 minuter, så det var bra. Det andra klarar vi inte. Do not kill any. Bla, okej, men det... Ah, ja. Men det var ganska roligt uppdrag ändå. Det var intens när vi skulle rädda dem. Fan, det var lite småläskigt. 4 stjärnor för den.